Skulle titta på åtta. Det är fyra stycken, så börjar med A. Där har vi X. Dividerar med 2. Subtraherar med X, dividerar med 8. Är lika med 24. Det betyder att min... Om jag kan ta gemensamt då, minsta gemensamt, så har jag 8 i den. Så om jag multiplicerar båda led med 8, varför 8? Därför att 2 går till 8. Och då har vi redan 8 där. Så om vi har 8x dividerat med 2, så tar jag med 8x dividerat med 8, är lika med 24 multiplicerat med 8, 32. 3 där, 16, 193. Nej, 30. 192, hoppas jag. Ska använda min miniräknare. Så att vara säker. 24 multiplicerat med 8, 192, ja. Och den här nu är 4x. Subtraherar med x är lika med 192. Så har jag 3x är lika med 192. Så dividerar vi båda led med 3. Så får jag x är lika med 6, 62. Det kan inte stämma. Okej, ska vi titta. 18 och sen 12 den. 12 dividerar med 3, 64. Det måste vara 4, 64. Ska vi titta på B. B där. Så. Det säger B till oss. X subtraherar med 1. Dividerar med 2. Därmed X subtraherar med 2. Dividerar med 3. Är lika med 3. Minsta gemensamma nämnaren är 6, så jag multiplicerar båda led med 6. Det är 6 multiplicerar med x upprör med 1 i parentes. Därmed 6, och dividerar med 2 naturligtvis. Därmed 6 multiplicerar med x upprör med 2 i parentes, dividerar med 3. Är lika med 18. Då har jag 3x. X upprör med 1 i parentes, 3 multiplicerar med x upprör med 1 i parentes. Därmed 2. X upprör med 2 i parentes är lika med 18. Multiplicerar vi in så har vi 3x subtraherar med 3. Därmed 2x subtraherar med 4 är lika med 18. Har vi 5x subtraherar med 9 är lika med 18. Nej, inte 9. Varifrån kommer den 9 där? Det måste vara 7. Då har vi 5x. Adderar vi med 7 båda led. 7. Det här är 0 nu. Då har vi 25. Dividerar vi med 5. Dividerar vi med 5 så har vi x är lika med 5. Jag glömde säga att ni kan testa hela tiden om ni har gjort rätt eller inte. Hur gör man det? Så 64, om ni skriver 64 dividerat med 2. Kanske här någonstans här, 64 dividerat med 2. Subtraherar med 64 dividerat med 8. Och sen 24. Är det lika med 24 då? Det här är 32. Subtraherar med 8. Är det lika med 24 då? Jag tror det. Så vi har gjort rätt. Ni får göra B, C och D sen. Jag har visat bara hur man gör. Okej, sätta in femman till varenda där. Här, femman här och femman där. Sen räknar ni om det är lika med 3. Ska vi titta på C nu? C. X upphöjt till 2. Subtraherar här, och dividerar med. X upphöjt med 1. Adderar med 2. Är lika med. 1 dividerat med x upprör med 1. Gemensam faktor som ni ser nu kanske är gemensam faktor. Gemensam nämnare som ni ser här kanske x upprör med 1. Så om jag har x upphöjt till 2 multiplicerar med x upprör med 1 i parentes. Och sen x upprör med 1. Jag grupperar den nu.
Så att ni ser att man kan dividera dem så blir det 1 så här vid 2. Multiplicera med x subtraherar med 1 i parentes är lika med 1. Multiplicera med x subtraherar med 1 dividera med x subtraherar med 1 i parentes. Som ni ser nu, det här är 1. Den här också 1. Så har jag x upphöjt till 2. Och så den här. 2x. Multiplicerar vi in. Iterar med 2 är lika med 1. För att kunna använda Picke-formel så subtraherar både led med 1. Så har jag x upphöjt till 2. Och därmed 2x. Subtraherar med 3 är lika med 0. Därmed är vi klart med den. Picke-formel. Så har vi x är lika med negativ 2 dividerat med 2 plus minus roten ur 2 dividerat med 2 subtraherar med negativ 3. Så har vi x är lika med negativ 1 plus minus roten ur 1 plus 3. Här har vi x är lika med negativ 1 plus minus roten ur 4 är 2. Så har vi x av 1 är lika med negativ 1 plus 2. Och då har vi 1. X av 2 är lika med negativ 1 minus 2 är lika med negativ 3. Men när ni har rationellt ekvation, ni måste testa om en av dem är falsk rot eller en av dem är, att båda är den rätta roten då. Just nu vi har två rötter, kanske kan använda den här området. Så, för att testa. Så ska vi använda när x är lika med 1. Så har vi x upphöjt till 2. Vi där med x upphöjt med 1. Att där med 2 lika med 1 dividerat med x subtraherat med 1. Så har vi 1 dividerat med 1 subtraherat med 1 plus 2 är lika med 1 dividerat med 1 subtraherat med 1. Som ni ser här nu, det här är 0. Det funkar inte. Det här är falsk rot. Ska vi titta på den andra, när x är lika med negativ 3. Så har vi negativ 3 i kvadrat dividerat med negativ 3 subtraherar med 1. Och därmed 2 är lika med 1 dividerat med negativ 3 subtraherar med 1. Så har vi 9 dividerat med negativ 4. Och därmed 2. Sen 1 dividerat med negativ 4 är lika med denna del. Så om vi förlänger 2 med 4. Med 4 där så har vi negativ 9. Och därmed 8 fjärdedelar är lika med negativ en fjärdedel. Så har vi den här en negativ en fjärdedel är lika med negativ en fjärdedel. Det blev bra. Så det här är den rätta roten. Så har vi bara x är lika med negativ 3. Den 8 gör jag i nästa sidan. Så. Nej, 8d menade jag. 8d är x upphöjt till 2, adderar med, subtraherar med, dividerar med, förlåt. X adderar med 4, subtraherar med 16, x adderar med 4, är lika med 4. Som du ser nu, är det minsta gemensamt nämnaren är x adderar med 4. Så x upphöjt till 2. Multiplicera med x adderar med 4. Dividera med x adderar med 4. I parentes där direkt 16. Det är samma där. X adderar med 4. I parentes skriver jag. Sen 4 multiplicera med x adderar med 4. Den här är 1. Den här är 1. Så har jag x upphöjt till 2. Subtraherar med 16. Är lika med 4x. Adderar med 16. Så om vi subtraherar med båda led med 4x och 16. Subtraherar med 4x och 16. Så har vi x upphöjt till 2. Subtraherar med 4x. Subtraherar med 32.
den här är 0, den här är 0. Är lika med 0. Vilket formellt så har vi x är lika med negativ 4, negativ där också, dividerar med 2 plus minus roten ur. Negativ 4 dividerar med 2, upphöjt till 2, så tar det här med negativ 32. Så har jag 2 plus minus roten ur. Vad blir den här? 2 upphöjt till 2 är 4, adderat med 32. Det blir 36, så har vi 2, adderat med subtraherat med roten ur 36 är 6. X. Så har vi x av 1 är 2 plus 6 är 8. X av 2 är negativ 4. Så ska vi titta om vilken av dem som är falsk rot. Jag ser direkt nu. Om vi sätter in negativ 4 där. Så har jag negativ 4 upp till 2. Parentes där också. Då har jag negativ 4 och där med 4. Jag kan stanna det här redan. Därför den här är 0. Det får inte vara 0. Så om vi tittar på 8 istället då. Så det här är falsk rot. Falsk. Nej. Så händer när man falsk rot. Så ska vi titta på när x är lika med 8. Nu har vi 8 i kvadrat, dividerar med 8, adderar med 4. Så tar jag med 16. 8, adderar med 4. Är lika med 4. Hoppas det. 64, 12 delar. Så tar jag med 16. 12 delar. Hoppas att det är 4. 64. 64. Subtraherar med 16. Det är 48. 12 delar. Är lika med 4. Och det här är 4. Nej. Och sen skriver jag 8 när jag har sagt 4. 4 är lika med 4. Så det här är vårt svar. Eller skriver jag x är lika med 8.